32,29 eller 32,31. För kurvan y är lika med 9 minus x upphöjt till 2. Någon tangent som går igenom punkten 0 och 2. Ska vi titta? Så har vi y är lika med 9 minus x upphöjt till 2. Har vi y prim är lika med en negativ 2x. Om vi har y är lika med kx plus m som är tangent. Ska vi titta på punkten 0 och 2. Så har vi, det här är negativ 2x. Är det här också, förlåt. Det här är också k. Så har vi, y är 2. X är 0. Plus m. Så har vi, m är lika med 2. Då har vi y är lika med kx. Kx plus m. Nej, det går inte. Det går inte. Det finns ingen. Därför jag kan inte hitta mitt k. Y prim blir det 0. Vad blir det rakt då? Så y är lika med 2. Bara. Är det tangent då? Därför att om vi har kanske när x är 0, i är 0 så har vi positiv negativ 3. Här är det. Och här är det. När x är 0, då har vi 9. Och om vi har tre, sex, nio. Så ser det ut så. Det går inte. Därför 0, 2 är någonstans här. Och det ska vara där. Så det är inte ingen tangent. För ingen k. K är 0. Så det skulle se ut så här. Så det svaret är ingen.